Här kan du se på min vlogg. Är det inte kul, ta dig en grogg. Grattis på födelsedagen till er som fyller år. Grattis på namnsdagen. Så här många är det kvar nu. Lattes, cappuccino, espresso och brygg. Jag utmanar 5 personer på 5 val. Jag utmanar Manga Linnea, Elias Karlsson, David Salberg, Rage, Kastra C.K. Vad är det? Om du har druckit 2 koppar kaffe idag så måste du, jag köpa 2 chipspåsar. Men om du inte har druckit 2 koppar kaffe idag så måste du köpa 2 chipspåsar. Jag kommer att länka dem ner i beskrivningen också. Om 2. Om du har regnat hos dig idag så måste jag ta en promenad på 3 timmar. Men om det inte har regnat hos dig idag så måste du ta en promenad på 3 timmar. 3. Om du är bakfull idag så måste jag vara nykter i en månad. Men om du inte är bakfull idag så måste du vara nykter i en månad. 4. Om du har ätit godis idag så måste jag köpa 3 läsk, 2 energidrycker och 2 paket kakor. Men om du inte har ätit godis idag så måste du köpa 3 läsk, 2 energidrycker och 2 paket kakor. Nummer 5. Om du har sett 3 filmer idag så måste jag köpa 5 böcker, 2 drycker, lite 3 saker och lägga till en person på Snapchat. Men om du inte har sett 3 filmer idag så måste du köpa 5 böcker, 2 drycker, lite 3 saker och lägga till en person på Snapchat. Vad gäller i 24 timmar från och med att jag har publicerat detta. Dagens trixlott. Tack för att du tittade på videoklippet. Glöm inte att lämna en kommentar och tumma upp den här videon. Om du inte redan gör det, prenumerera på Jim.